Ja, jag heter Tatjana. Jag är ryska. Jag kommer från Sankt Petersburg. Jag har bott nästan 20 år. Det var coronatider och jag var trött och jag bestämde göra någonting nu. Och jag hittade på nätet och jag hittade Duolingo. Och jag började från zero nivå. Jag visste ingenting om svenska. Bara tack och nej. Jag slutade alla nivåer där och jag tänkte att jag vill fortsätta. Och jag började fråga runt om vad kan jag göra. Och min vän rekommenderade att jag börjar med privatklassen. Jag studerade för flera år och jag också passade examen. Jag studerade finska på flera år och jag hade yrkesproven. Men jag hittade det lite mer svårare för att börja prata på finska. Jag kan läsa, jag förstår när människor pratar. Ja. För mig var svenska lättare. Kanske det är därför jag studerar engelska före och jag förstår engelska. Jag tror det är lite lättare. Jag läser nyheter och jag lyssnar på radio i bil. Det är Yle Vega. Det pratar svenska och också nyheter där. Och vad också jag gör att i Netflix jag använder svenska texten för alla filmer tittar jag på. Jag tycker om sova, men jag har hund och jag måste gå runt 4 gånger i dag med honom. Och därför jag har mycket aktiviteter. Går på hundenpark och möter vänner också med hund. Och vi går ut på nationalparker eller skogen. Svamp det är min obsession. Jag tycker om att plocka svamp. Förra året det var mycket bra säsong med svamp. Det var, jag plockade kilos och kilos. Tidigare jag började med i år. Jag tillbringade jag tror ett år där och sedan jag kom till Finland för första gången. Sedan jag var i England för nästa 3 år. Kom tillbaka till Finland och sedan 2 år i Colombia. Jag vet inte, för mig det är bekvämt. Mycket bekvämt. Det är lugnt och det är inte mycket stress och det är säkert. Men måste ta tid och vänta lite. Att inte förvänta mycket från början. Det är viktigt att vänta. Därför Finland krävs tid för att börja förstå och gilla att leva.